snyggt av en Rask som respekterar gudflaggan och lugnar ner sig ordentligt där när vi har bekymmer för Melkesson. Chikanen in mot målkurvan då med Oliver Rask. Och Albin Mattsson genom målkurvan klarat av sitt första hit. Stämmer ordentligt.
Ja, så får Lidman lite kast i chikanen där, tappar närkontakten. Och det gör att Wilmot Stambom bränner över till ledningen. Fara med Lidman. Viktor missar och får en del. Selberg kommer igång igen. Kommer in och tar femte platsen. Noel Andersson kommer in mot den sjätte platsen. Hit med fem och ready to race. Första böjen. Här är Hansson som är uppe i fjärgen. Så länge då, det blir skiftningar inom målet.
En Ågren som rundar på utsidan in mot en fjärde plats. Femte plats till Agnes Jansson och sjätte platsen till Eva Gröda. Så glider han ut lite, tappar lite tid igen. Och jag fortsätter då, Kalle Rimann i ledningen. Vi har då Robert Gålsson på den andra platsen. En del har fortsatt med den tredje. Ester Rostigen på den fjärde, den här länden lite på den femte. Borta nu. Så på den andra platsen. Och så kommer hela attacken igen då från Emil Elfrutton på väg tillbaka. Ja, han hörde svettat nu. Håll det väl till som. Men än så länge så behåller den andra platsen. Ser du hur Elfrutton kan göra när vi gick mot det sista varvet. Vi har en Kalle Rittman fortsatt i ledningen. Ja, så blir det lite en stopp från Emil Elfrutton när det tappar den här kontakten. Attack till längst ner till fältet är riktningen. Då har Lundin Agamell uppe på en fjärde. Ester Rostigen tappar ner till den femte. Det var inne i positionen och målkullan kvar och före Kalle Rydman. Jag gör kopeng för Kalle Rimann. Andra platsen på Robert Kultsson. Emil Helmfridsson i den tredje. Fjärde platsen till Lena Brander. Och så har vi Ester Rostigen. In mot den femte plats. Wilsing och 42, Ebba Karlsson från Hallsberg, White Stripes Wilsing Team, och det är Peggy Trace. Ruskigt hjälp ner mot första början, men det var Ebba Karlsson. Ebba Karlsson som är en bra start. Så fortsätter det på det tredje. Jeanette Hed på den fjärde. Nu är det på den här arbet. Jeanette Karlsson. Och det blir spär. Och Sofie Söder. Vi trycker ner till den femte, sjätte platsen. Vi kör till den klänen din. Så det är lite grann här till 12 platser till. Men fortsätt att också fortsätta där på
på den tredje. Men Jeanette börjar attackera lite där, så vi börjar se han. Samtidigt som Rebecca Karlsson går ut på den sista vägtredningen. Med Mabel Rosberg på den andra, så finns det en liten vecka. Han är till med rätt. Vi känner den här attacken. Klara Lidin på den. Femte och sjätte platsen. Fortsatt så är det fighter om den här tredje fjärde platsen. Den här är också spännande rätt. Men den här kommer in till sig med Ebba Karlsson. Vart är kuban kvar? Sen blir det en liten attack i den här tredje. Så får vi säga att den tar den platsen. Jeanette Hedlund tar det fjärde. Så det var inte Hedlund i ingången på chikanen. Det är en grotta med Rebecca Backström. Han har visat fart med Jonsson. Han har på tolv igen och fart med Jonsson. Det är inget sol i Björklund. Käket i kapp allting här, nu är det bara målkuban kvar. Jan Fredriksson tar det väldigt försiktigt och släpper inte till någonting på insidan utan går in och tar den här ritsugen för Tobias Björklund. Ja, nu är det som in på den träden. Och så kommer han att visa på Jonsson. Och in mot den fjärde plats. Och lite bärning på Ida Lindsad 900 med det dags för hit nummer 9. Det är en liten kvar.
kommer röken. I det växer en tog därefter. Han är ut med en förställning igen. Ja,
jag gräva in på den femte. Och Veronica Eriksdotter. Det är så att det är möjligt att bli landsbygdkrupp med tjänningen. Det är ett bläck och kan bli sida. Josefin Eriksson, man försöker inte bucka med den. För det är som är tillplatsen var det nog glömt av den andra. Lille Pärsson, Per Kotsson, Rott Besvän, Berit Öppenslund, Martin Johansson och Jimmy Larsson. Skitlen ner med fotot på den där vänstern och det är Järndal. Öppenslund och blandat till det också Järndal. Martin Johansson på den fjärde,
Jim Larsson in på den femte och Per Karlsson in på den sjätte. Nu på startplattan, hit nummer... Great Ways. Så nu är det en kanonstart från den andra spåret och kommer till ledningen. Sen upp till ledningen, frågar om det är bekymmer, eller är stopp för granat? Och Kasper Johansson på den andra platsen. Micke Andersson på den andra platsen. Nej, det är inte en ask, utan det är den andra platsen.
Vem sabbar in på den tredje? Pontus Åkerlund in på den fjärde. Pera Eriksson på den femte. Och Filip Nygren. Runt Reyes. Start the ticket and the spirit of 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 the sp
Andersson i ledningen. Förstås säljer både som han är Axel Olsson. Visar det rätt på. Vilken grym chaufför han är. Missar ut på målkurvan här. Vilket gör att Anton Ender nu närmar sig. Patrik Ender med på den tredje. Rickard Pettersson på den fjärde. Som tar andra platsen, hade kommit upp klubben in på det tredje. Vad tänker man att det är på fjärden? Right ways! Östlund på den femte, det brinner mot målkudan mot andra världen med Robin Åkesland. Med Thomas Olsson. Rolsson tar alla platsen, Granat har den tredje, Nyström har den fjärde.
rostlådan. Får ni nu på den femte platsen. Klart för start. Det är en utespåret här som missar att Thomas växer. Det är läge där han har Thomas. Fjärde plats som Erik Hallen blir ute. Det står åt 2-0. Det är Mats som tyvärr kör ut 2-0. Thank you.
som har halvminut uppe på det tredje. Björklund tappar ner till fjärde. Men går poängen in till Sebastian Flink. Med Niklas Helsing in på andra platsen. Johan Hallgren in på det tredje. Ekström Tors vara tillbaka. Annelin först över mållinjen men har en svart flagga. Och då är det Ekström Tors som tar hitsegen för Melvin Bernström. Med Linus Nilsson in på den tredje. Då kommer då Cornelius Östlund in mot den fjärde positionen. Kasper Rappers, Pelle Pettersson, Micke Karlsson, Linus Olsson och Olle Eriksson. Ja, det är Kasper Rappers, du får en inre spåret som ryker upp i ledningen. Olle Eriksson på den tredje. Ja, då håller Eriksson på den tredje. Pelle Pettersson på den fjärde bettan tar med tanke fram i ledningen. Inte minst Granfors, men han svarar tillbaka med håller ledningen. Ja, det är på Solsson på andra platsen. Linus Olsson, det är en stammisk.
också då att Tajne Schillen med Ola Eriksson från tredje positionen, ska han blanda sig i det här nu också då? Målflaggan är framme, men det är Granfors som tar ut seger. Då är det Linus Olsson. Ola Eriksson på den tredje. Eller Pettersson på den fjärde. Micke Karlsson får in då på den femte. Sen i ledningen. Före Jan Hallin. Tommy Nordberg på den tredje. Thank you.
den här tredje personen. Vi tar en lucka på insidan. Det är viftningar. Det är en nedställd lucka på den tredje. Yeah.